Hatt! Här är väl ingen hatt, det är en fruktkorg. Ja, vi får frukt. Får jag bjuda på lite gott? Ja! Käka mera frukt. En nyttig och vacker naturprodukt. Käka vitamin. Bli fager och skön och fin. Ska du ut och partaja? Prova någon gång papaya. En riktig sensation. Smakar smultron, päron med nog. Köp lite avokado. Utan tvekan ett eldorado. Till fickning, lunch och supé. Eller på någon turné. Käka mera frukt. En nyttig och vacker naturprodukt. Käka vitamin. Bli fager och skön och fin. Vindruvor på en bricka. Ost och kex och någonting att dricka. Sen lite kel och kläm. Det går säkert hem. Går du omkring och längtar? Trånar, rider och trängtar. Prova en produkt som kallas passionsfrukt. Käka mera frukt. En nyttig och vacker naturprodukt. Käka vitamin. Bli fager och skön och fin. Du som kan dansa tango. Dig kan vi bjuda på mango. För dig som gillar jazz. Ananas. Alla stora virtuoser smaskar aprikoser. Men får de depression så äter de melon. Käka mera frukt. En nyttig och vacker naturprodukt. Käka vitamin. Bli far. Den är så utsökt delikat. Perfekt i fruktsalat. Och istället för brunchpraliner. Skala mera apelsiner. Eller köp dig en banan.